456 och Matte 2c 1362. En av de tillämpningarna av ekonsystem av linjär ekvation är geometri, som den här nu då, 1456. Oftast jag själv ritar, om det handlar om rektangel så ritar jag en rektangel. Så. Det står här om kretsen är 46 cm. Så det betyder om det här är x. Den ena sidan är 8 cm, den andra sidan, då är det här är kortare. Och den sidan är sidorna. Ska vara x och y. Så betyder att själva ekvationssystem, det första då, omkretsen är 2x plus 2y är lika med 46. Det är min första, eller förkortar jag allt den här med 2, så har jag x plus y är lika med, vad blir det? 23. Så har jag fått den första. Första då har jag x plus y är lika med 23. Och min första, om den här är min linje, den andra säger den är 8 cm, så x plus är 8 plus y. 8 cm längre. Då har jag x minus y är lika med 8. Då har jag den här. Så jag kan göra minus 8 där, minus 8. Minus y där, minus y. Så den här är 0. Och det lättaste att göra den här när jag har positiv och negativ är additionsmetoden. Så har jag 2x är lika med, vad blir det? 20, 31. Och dividera med 2. Så har jag x är lika med 15,5 centimeter. Och x minus y är lika med 8. Så, eller x plus y är lika med 23. Så har jag 15,5 plus y är lika med 23. Minus 15,3,5. Minus 15,5. Så y är lika med. Så y är lika med 5. Och det här är 22. Minus 15. Det är så 7. 7,5. Och nu är det tvärtom. Jag ska sätta bort den. Den längre ska vara x. Här. Längre ska vara x. En liten som vi fick. X. Och y. Det här är 7,5. Och den andra måste vara 15,5. Och skillnaden mellan dem är 8. Alltså den här är 8 cm längre än den. Och ange sidornas längder, så har vi redan. Och sen om ni vill multiplicera, vill ni veta 15 plus 31. Och det är 46. Och då är det omkretsen. Det måste vara.